Varmt välkomna till ABC persisk mat. Idag så ska jag laga gurksoppa. Jag fick receptet för 20 år sedan av en kollega i Spanien. Men jag tappade bort det. Och jag har fått då försökt att komma ihåg vad det innehöll. Och sen så har jag googlat och jag har tittat på en massa olika. För att veta ungefär hur jag vill göra den här soppan. Och det här blev, resultatet blev jättegott och jag vill gärna dela det med er. Men resultatet, det här soppan, basreceptet, är ganska mild i smak. Så vill du ha hetta så kan du tillsätta saker som någon droppe tabasco eller en halv tesked sambal oelek eller lite chili eller pepparrot. Så det är lite grann upp till dig vad du gillar. Men alltså det är enkelt att göra, men det måste serveras välkylt, så det tar några timmar i kylen, så gör det gärna dagen innan. Och sen garnerar man det med lite små tärningar av äpplen och gurka eller bara det ena. Så det är lite grann upp till dig. Så smaka det gärna fram. Läs nedanför det här videon så ser du alla ingredienserna. Men för tips och tricks och andra hints så måste du nog besöka min blogg. Jag hoppas att du gillar det här receptet. I så fall glöm inte att överväga att prenumerera och ge tummen upp. Så låt oss börja se hur enkelt det egentligen är att göra den här fantastiskt goda gurksoppan. Då börjar vi. Ja, här ser ni vad som behövs. Och som vanligt så finns allting på min blogg att ladda ner. För extra hetta så kan man tillsätta några av de här sakerna. Och det viktiga är att rensa paprikan från membranet för att annars så får den bitter smak. På samma sätt som man måste kärna ur gurkan och skära det i små halvmånar. Tillsätt löken i en mixer. Vitlöken. Paprikan. Gurkan. Äpplen. Myntan. Gräslöken, äppelcidervinäger eller pressad citron och olivoljan. Och så kör du det i 3-4 minuter eller tills dess du får en slät massa. Tillsätt sedan saltet och låt maskinen gå i 1-2 minuter. Och sedan tillsätter du vattnet och låter det gå igen. Blandar det riktigt ordentligt så att saltet också löser sig, smaka av och rätta kryddningen, häll upp det i en tillbringare eller lämplig kärl och kyl det minst 2-3 timmar. Servera, garnera och servera det i skål eller glas. Det är gudagott ska jag tala om. Riktig somrig soppa som vi säger i Iran, Nurshitjan eller smaklig.